Hej allihopa! Idag vill jag berätta om ett spännande äventyr, att lära sig svenska. Om du precis har börjat lära dig det här vackra språket, oroa dig inte. Att lära sig svenska kan vara roligt och enkelt om du använder rätt metoder. Jag ska dela några enkla tips och även vetenskapliga rön som visar varför dessa metoder fungerar. Låt mig börja med en berättelse. När jag började lära mig svenska visste jag nästan ingenting. Jag var lite rädd, men jag bestämde mig för att lyssna på berättelser på svenska. I början förstod jag inte allt, men jag fortsatte att lyssna varje dag. Sakta blev orden tydligare och jag började förstå. Att lyssna är mycket viktigt. En studie från University of Illinois visade att regelbundet lyssnande på ett främmande språk hjälper dig att förstå ljud och ord bättre. Om du lyssnar på berättelser, sånger eller till och med nyheter på svenska vänjer sig din hjärna vid språket. Till exempel hörde jag ordet hittat flera gånger i en berättelse om en försvunnen katt. Utan att slå upp det i en ordbok förstod jag att det handlade om att hitta den igen. Att lyssna varje dag hjälpte mig att lära mig nya ord. Men att lyssna räcker inte. Man måste också öva. Man säger ofta att övning ger färdighet, och det gäller även språk. När jag började tala svenska gjorde jag många misstag, men jag gav inte upp. En studie som publicerades i tidskriften Psychological Science visade att daglig övning, även om det bara är några minuter, är mycket effektiv. Varje dag, även med misstag, hjälpte mig att göra framsteg. Ett annat viktigt tips är att läsa på svenska. Börja om möjligt med enkla böcker med bilder. Bilderna hjälper dig att förstå berättelsen. Jag läste en barnbok om en katt som letade efter ett hem. Det var en enkel berättelse, men jag lärde mig ord som stig, skog och skydd. Ju mer jag läste, desto mer förstod jag. Glöm inte att skriva. Att skriva hjälper dig att använda de ord du redan kan. Börja med att skriva ner små saker, som din dag eller din familj. När jag började skriva på svenska hade jag en liten anteckningsbok. Jag skrev ner allt som kom i mitt huvud, även om det var fullt av fel. Med tiden blev mina meningar tydligare och jag fick mer självförtroende. Att omge sig med språket, immersion, är ett utmärkt sätt att lära sig svenska. När jag talar om immersion menar jag inte att du måste flytta till Sverige direkt. Det handlar helt enkelt om att omge sig med svenska i vardagen. Att titta på videor, lyssna på musik eller till och med ändra språket på din telefon till svenska är enkla sätt att göra det. Jag minns att jag såg en tecknad film om en väldigt rolig hund. Den fick mig inte bara att skratta, utan jag lärde mig också många användbara uttryck. Tecknade filmer är utmärkta för nybörjare eftersom dialogerna ofta är enkla och upprepande. En studie från University of Bristol visade att visuella medier som tecknade filmer hjälper dig att lättare komma ihåg ord genom bilder och ljud. Men immersion handlar inte bara om skärmar. Det är också mycket viktigt att prata med personer som talar svenska. Om du har vänner som pratar svenska, öva med dem. Om du inte har några än, finns det webbplatser där du kan hitta språkutbyten. Jag hade en vän som talade bra svenska och vi pratade varje dag. Han rättade mig försiktigt när jag gjorde fel. Och det hjälpte mig mycket. En annan nyckel till att fördjupa sig i språket är att använda en ordbok. Om du inte kan ett ord, slå upp det direkt. En studie från University of Cambridge visade att elever som regelbundet använder en ordbok kommer ihåg ord bättre. Att slå upp ett ord hjälper dig att minnas det. Glöm inte att leka på svenska. Inlärningsspel är ett bra sätt att lära sig med glädje. När jag lärde mig spelade jag ofta ordspel med mina vänner. Vi skulle hitta så många ord som möjligt på en begränsad tid och det var väldigt roligt. En studie från University of Bristol visade att inlärningsspel hjälper dig att behålla motivationen och lära dig lättare. Tålamod är nödvändigt. Att lära sig ett nytt språk tar tid och det är normalt att göra fel. En studie från Stanford University visade att de som är tålmodiga gör snabbare framsteg. Så oroa dig inte om du inte förstår allt direkt. Varje litet steg räknas.
En dag när jag gjorde framsteg i svenska så hörde jag ett råd som förändrade hur jag lärde mig och tänkte på språket. I början verkade det omöjligt. Hur kunde jag tänka på ett språk jag ännu inte behärskade? Men jag bestämde mig för att försöka. Jag började med små saker. Istället för att tänka att jag skulle äta på mitt modersmål försökte jag tänka att jag skulle äta på svenska. I början tog det lång tid och jag var tvungen att översätta i huvudet ofta. Men med tiden blev det mer naturligt. En studie från University of Chicago visade att tänka på ett främmande språk förbättrar språkfärdigheten och förmågan att snabbt bilda meningar. När jag började tänka på svenska märkte jag att jag kunde tala lättare. Jag behövde inte längre översätta varje ord. Till exempel, när jag promenerade på gatan sa jag till mig själv: himlen är blå eller träden är gröna. Dessa små enkla meningar hjälpte mig att stärka mitt självförtroende. Att tänka på svenska hjälpte mig också att förstå samtal bättre. När jag lyssnade på människor översatte jag inte längre allt i huvudet. Jag förstod direkt. Det var som om min hjärna hade vant sig vid språket. Om du vill göra framsteg, försök att tänka på svenska. Börja med enkla meningar. Lite i taget kommer du att märka att det blir naturligt. Ett annat verktyg som hjälpte mig mycket att lära mig svenska var att använda gloskort. Gloskort är små kort med ett svenskt ord på ena sidan och dess översättning eller en bild på den andra. Det är en enkel men mycket effektiv metod för att memorera ord. När jag började använda gloskort märkte jag att jag kunde komma ihåg ord lättare. Till exempel hade jag ett kort med ordet äpple på ena sidan och en bild av ett äpple på den andra. Varje gång jag såg kortet mindes jag ordet. En studie från University of Waterloo visade att användning av gloskort förbättrar långtidsminnet av ord, särskilt om de repeteras regelbundet. Jag använder mina gloskort överallt. På bussen, medan jag väntade på en vän, eller till och med innan jag gick och lade mig, gick jag igenom mina kort. I början kunde jag bara några få ord, men med tiden växte mitt ordförråd. Glosorden visade ord som hund, hus, bok och många andra. Om du vill prova, skapa dina egna gloskort. Skriv ett svenskt ord på ena sidan och översättningen eller en bild på den andra. Gå igenom dem varje dag. Du kommer att märka att orden stannar längre i minnet. Det är en enkel men mycket effektiv metod. Repetition är en av de mest effektiva metoderna för att lära sig ett språk. Om du upprepar ett ord eller en mening flera gånger kommer din hjärna ihåg det bättre. Det är som med träning. Ju mer man tränar, desto starkare blir man. När jag lärde mig svenska upprepade jag ofta nya ord jag hörde. Om jag till exempel hörde ordet vacker upprepade jag det flera gånger i huvudet. Jag använde det i enkla meningar som det är vackert eller utsikten är vacker. Ju oftare jag upprepade det, desto mer bekant blev ordet. En studie från University of California har visat att spridd repetition, där ord upprepas med jämna mellanrum, är mycket effektiv för långtidsminnet. Jag använde denna metod genom att repetera mina ord varje dag, sedan varannan dag och till slut varje vecka. Det hjälpte mig att inte glömma det jag hade lärt mig. Repetition är inte bara för ord. Du kan också upprepa hela meningar. Om du till exempel lär dig meningen "Jag går till skolan", upprepa den flera gånger. Försök använda den i olika situationer. Ju oftare du upprepar, desto mer bekant blir språket. Titta på filmer och serier och lär dig svenska på ett roligt sätt. I början förstod jag inte allt, men jag fortsatte. Lite i taget började jag känna igen ord och meningar, vilket hjälpte mig att förbättra förståelsen. Jag minns en film som jag såg flera gånger. Först var jag tvungen att läsa undertexterna, men efter att ha sett den flera gånger kunde jag förstå vissa meningar utan text. Det var en stor framgång för mig. En studie från University of Nottingham har visat att titta på filmer på ett främmande språk förbättrar hörförståelsen och hjälper till att lära sig ord i sitt sammanhang. Serier är också mycket användbara. De är ofta kortare än filmer och dialogerna är enklare.
Jag tittade på en serie på svenska och lärde mig vanliga uttryck som "det är fantastiskt" eller "vad gör du just nu?" Dessa uttryck hjälpte mig att kommunicera bättre. Om du vill prova, börja med filmer eller serier du redan känner till på ditt modersmål. Det hjälper dig att förstå handlingen, även om du inte förstår alla ord. Med tiden kommer du att märka att din förståelse blir bättre. Idag finns det många appar för att lära sig svenska. När jag upptäckte dessa appar blev jag förvånad över hur användbara de kan vara. De erbjuder interaktiva lektioner, quiz och spel som gör lärandet roligt. Jag använde en app som hjälpte mig att lära mig ordförråd och öva grammatik. Varje dag gjorde jag några övningar och såg mina framsteg. En studie från Stanford University har visat att språkappar kan vara mycket effektiva, särskilt om de används regelbundet. Om du vill prova, välj en app som passar din nivå. Många är gratis och erbjuder lektioner för nybörjare. Använd dem varje dag, även om det bara är några minuter. Du kommer att märka att din svenska förbättras snabbt. Gå med i konversationsgrupper. De är ett utmärkt sätt att öva svenska. När jag gick med i en konversationsgrupp var jag nervös, men jag visste inte att alla var där för att lära sig. Vi pratade om enkla ämnen som våra hobbyer eller våra resor och det hjälpte mig att få självförtroende. Jag minns att vi en gång pratade om våra favoritmaträtter. Jag lärde mig ord som god, stark och söt. En studie från University of Melbourne har visat att deltagande i konversationsgrupper förbättrar språkfärdigheten och förmågan att kommunicera på ett främmande språk. Om du vill prova, leta efter konversationsgrupper nära dig eller online. En resa till ett svensktalande land är en fantastisk upplevelse för att lära sig svenska. När jag reste till Sverige för första gången var jag upphetsad, men också lite nervös. Jag visste att kommunikationen skulle vara en utmaning, men det var också en möjlighet att öva språket i verkliga situationer. Jag minns en gång när jag beställde en bulle på ett bageri. Jag var tvungen att använda mina svenska ord och bagaren förstod mig. Det var en liten framgång, men den gav mig mycket självförtroende. En studie från universitetet i Barcelona visade att vistas i ett land där språket talas förbättrar språkkunskaperna snabbt. Om du har möjlighet att resa till ett svensktalande land, ta chansen att öva din svenska. Prata med människor, besök intressanta platser och fördjupa dig i kulturen. Även om du gör misstag kommer folk att uppskatta dina ansträngningar. Varje metod jag nämnt hjälper dig att göra framsteg och känna dig mer bekväm med språket. Kom ihåg att lära sig ett språk är en resa och varje litet steg tar dig närmare ditt mål. Fortsätt öva, håll dig motiverad och framför allt, ha roligt när du lär dig. Lycka till!